pris tillkommer världarnas Herre. Vi bevittnar att det inte finns någon Gud förutom Gud och att profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam är hans profet och sändebud. Dagens predikan behandlar det ämnet som hela det svenska samhället berörs av och är relevant och diskuteras överallt. Valet den 9 september. Hur ska vi som svenska muslimer visa vårt engagemang och också göra vår röst hörd? Vi är en del av det svenska samhället. Vi berörs precis som alla andra medborgare av Sveriges angelägenheter, vare sig det är sjukvård, skola och så vidare. Och det diskuteras ofta bland svenska muslimer hur det är vare sig tillåtet eller inte tillåtet och hur vi ska göra och vem vi ska rösta och så vidare. Imamens predikan idag nämner han 7 bevis för att vi som svenska muslimer ska vara delaktiga och engagerade och göra våra röst hörd. Imamen nämnde 7 bevis. Det första ur Kunden, Koranen, den högsta av alla bevis. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen: den som undanhåller vittnesmål syndar i sitt hjärta och Gud vet vad vi gör. Det är ett vittnesmål som vi lämnar, att vi säger till några partier eller ett parti som är bättre än den andra. Att vi lämnar ett vittne att de här är mer lämpade att tillgodose våra rättigheter och våra intressen än någon annan. Eller åtminstone begränsa det negativa som kan komma. Det andra är erfarenheter från historien, från muslimska historien. Profeten Yusuf, som själv begärde en politisk titel, en politisk post, för att rädda sitt folk från torka och matnöd. På grund av att han sa att han är pålitlig och besitter den kunskapen för att klara av uppgiften. I ett samhälle där han var och hans rika var i stor minoritet och han satt i en regering motsvarande idag som inte styrde med Allahs regler eller lagar eller den religion som fanns då under profeten Yusuf. Vi har också en Najashi, ledaren i Abessinien, som blev muslim och var en politisk ledare, hade en politisk titel. Och som profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam och hans sahaba var janaza för inför hans frånvaro. Som också styrde så gott han kunde med de regler och de lagar som fanns, men gjorde det så gott som han kunde med de omständigheter och förutsättningar som han hade. Det tredje är det rättsvetenskap, alltså för det som är intressen, det positiva och det negativa. Vi måste alltid, när det kommer nya frågor eller omständigheter eller ärenden, att väga det positiva intresset i det för oss som svenska muslimer och det negativa intresset. Och här är många, för att inte säga alla, överens om att intresset för att politiskt deltagande från svenska muslimer överväger det negativa. För att det är de här forumen som beslut tas som påverkar våra liv, både vårt religiösa liv, vårt församlingsliv och vårt privata liv. För er som var här igår, vi hörde hur de här containrarna igår, de skulle tömmas och gjorde jättestor ljud och stök för oss medan vi var asr igår, att man förlorade koncentration och så vidare. Och moskén har länge försökt bli av med dem eller få dem att flytta till någon annan plats för att vi ska kunna göra vår dyrkan i fred. Det är ett politiskt beslut. Om vi inte finns där, om vi inte gör vår röst hörd, vi kommer inte kunna ändra något. Så därför har de flesta ulema kommit fram till att intresset för politiskt deltagande överväger
här också erkänner man att det finns en negativ del också. Men att det positiva utväger eller överväger det negativa. Det fjärde är, imamen nämnde Surat al-Kahf som vi läser varje vecka från fredag till fredag. Där det finns olika metodik till förändring. Och att man ska anpassa sin metodik till det rådande samhällsklimat som fanns. I början av suran så är det väldigt hårt samhällsklimat. Det finns ingen plats för opposition eller för att göra sin röst hörd. Och därför valde de här unga, troende ungdomarna att lämna staden och gömma sig och gå under radarn. I det här fallet är det en befogad metodik för att det finns ingenting annat att göra. Vidare i suran i kapitlet när man fortsätter, då blir det en diskussion. För det har blivit balans i samhället och nu kan man diskutera samhällsfrågor, vad som är bra, vad som är dåligt, kan vi göra det på något annat sätt, hur ska vi förbättra och så vidare. Mot slutet av kapitlet så kommer det ju en rättvisledare och han säger till dem, hjälp mig, för jag själv som en individ kan inte göra allting i ett samhälle så att det blir gott, utan alla måste bidra med någonting. Läkarna bidrar med sina kunskaper, lärarna bidrar med sina kunskaper och så vidare och så vidare. Och göra gott. Det femte är samhällsengagemanget. Imamen nämnde att profeten Muhammed sallallahu redan under Mekka-tiden, då det fanns som max 500 muslimer i hela staden, ändå gjorde gott och var samhällsengagerade. Vi kan nämna Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen, i Surat Duha, var därför inte hård mot den faderlöse och stök inte bort tiggaren med barska ord. Och det här är till icke-muslimer. För de flesta i samhället, den stora majoriteten i Mekka, var icke-muslimer. Som vi sa, som imamen sa, det fanns max 500 muslimer i staden på den tiden. Bevis nummer 6 var också historia från Koranen. Där man inte förminskar den individens egna initiativ och inte bara fokus på resultat, utan att man ska göra sitt och överlämna resultatet till Allah subhanahu wa ta'ala. Först hade vi historien om myran som en myra från hela Mishtaken, som ibland ni vet, den kan innehålla hundratusentals om inte fler. Men det räckte med att en myra varnade sitt folk, sina myror, från att profeten Suleimans armé var på gång och lyckades rädda hela sitt folk, eller sin umma i den byn, i den bemärkelsen. På grund av att den var positiv och valde att engagera sig. För den förstod vad profeten att den var på väg. Och den kunde ha gjort som många andra, kanske bara räddat sig själv, sin familj, samlat sin familj och lämnat och låtit de andra till sitt öde. Men nej, den tog sitt ansvar och tänkte på hela sin grupp. Vi har även vår fågel, eller Hudhud, som räddade också. Det var inte hans folk, men ändå tack vare hans positiva engagemang så blev resultatet att en hel umma där leddes till den rätta läran och han räddade dem från helvetets straff i slutändan. Sen har vi också den troende mannen som dödde sin tro och som satt i faraos regering och som gång på gång försökte vägleda honom eller intervenera eller rikta honom till det goda. Imamen nämnde att han gjorde minst 10 åtgärder för att försöka rätta statens behandling i olika frågor. Och till slut sa också att jag överlämnar till slut resultatet till Allah subhanahu wa ta'ala. Jag har gjort mitt i alla fall och resultaten är upp till Allah subhanahu wa ta'ala. Det sista är våra lärda. Imamen nämnde att 3 olika stora affärsinstitut i världen som också har kommit fram, eller som har kommit fram till det här när de har väckt intresset
sagt att de är positiva till och tillåter politiskt deltagande. Den första var Sheikh al-Azhar, alltså Azhar universitet i Egypten och deras fatwaråd. Och sen var det fatwarådet i Amerika och Europeiska fatwarådet. Om jag har sagt någonting som är bra så är det från Allah, om jag har sagt någonting som har varit felaktigt så är det från mig själv och Shaitan.